Om vi kollar kartan lite snabbt så har vi en sidequest in the bunks. Och sen hade det varit... Nej, vi hade en till där. Needs of the many. Och då ska vi kolla. Jag behöver inte kolla där inne. Don't mind me. Just taking a quick break. The bunks, så det är skönt. Då behöver vi inte springa och plocka lite jord som vi gjorde förra gången vi fick sidequest. Tjena Glenn! You've lost a letter. Nothing too important, I hope. Not just a letter. I lost everything. There's a hole in my damn pack, and fool that I am, I didn't bloody notice. It can't be that bad, surely. It is. How could it be any worse? I'm a courier. I carry things. If I can't do my job right, then what am I good for? Ingenting. Nothing, that's what. I buggered it right up. That means no herbs for the infirmary, and no fresh meat for our cooking pots. Worst of all, that letter I lost, it was for Sid. A letter he's been waiting on for days. Maybe if you retrace your steps. I'd scour Storm from coast to coast if I could, but there are curse breakers in the field, counting on my arrival. No, I'll just have to own up to Otto and Sid. They're gonna skin me alive. Yeah! Skin him alive! Fine. Tell me where to look. Are you serious? Oh, thank you, Lord. Thank you. It sounds like the hideaway could use those supplies. So, where should I start? Gotan's bales, perhaps? I took a tumble in the bushes when I was passing through. There's a chance my pack might have caught on something. If you can find everything I dropped, you'll be doing us all a favor. And if you can find Sid's letter, you'll be saving my life. Alltså seriöst, alltså. If it's there, I'll find it. Han bara, jag har hål i mina fickor, jag tappade ett brev 3 dagar sedan. Bara skiter i det. I trust you can find your way to Gotan's bales. Oh, and hurry, will you? Sid doesn't like to be kept waiting. Nej. Jag tror inte han vill ha såna knäppjökar i sitt stall heller som bara gör dumheter. Ja, vi behöver inte prioritera den questen eftersom vi får ju upp den ändå till höger där. The letter won't last very long out in the elements. I should make for Sandbreck as soon as I can. I heard Otto barking at his lot earlier. He's never this late. Alban! Det är Dr. Alban! Glenn och Alban, vilka legender. Where are you, Randall? Is everything all right? Forgive me, young man. I was in a world of my own. I'm worried about my friend, you see. He left some time ago and hasn't returned. And you know what it's like out there for a bearer on his own. Why leave the safety of the hideaway? For coin. Sad though it is, our need outweighs the risk. The hideaway can't survive on goodwill alone. And though Karen does what she can, her coffers aren't bottomless. Wait. You were a soldier, were you not? In the Imperial Army? Yes. I was. Then might I ask a favour of you? I'm too old to be traipsing hither and yon. Will you go and find him for me? Yes, I will. I'll do what I can. Oh, thank you. What can you tell me about your friend? His name is Randall, and I suspect you'll find him in Lost Wing. He's been working for Quinton, the tavern keeper. He'll know something, I'm sure. I'll speak to him. Safe travels, my friend. And thank you again. Yes, needs of the many. Pengar kan göra allting mot den. Jobbigt här. Med Alban. World map. Då ska vi alltså till 2 olika ställen då. Det här är samma kartdel och det är i början av kartan och det där är då Lost Wing. Innan vi gör det tänkte jag att jag kanske skulle se om det finns något bättre vapen vi kan uppgradera också. Det var länge sedan vi har kört en story-del här så vi kan lika gärna advansa, gå fram lite till. Oriflamme.
the holy capital. Hey. And what business would you lot having? On second thoughts, I don't want to know. You robbing me blind. Okej, Gaia Blade, fortfarande det starkaste vapnet de har. Ja. Nu har jag ju sig Invictus equippat. Det är ju min fars vapen, va? One of a set of seven swords said to have been forged in the flame of Mount Drust Anus. Fan vad jag är så barnslig ibland alltså. Jag ber om ursäkt. Jag ber om ursäkt över att jag är lite barnslig. Men det står faktiskt anus där. Jag kan inte tro för det. Invictus have been passed on for a generation for use by the Archduke's family and the set closest shields. Archduke Elvin presented Invictus to Rodney Murdoch on the day he was promoted to Lord Commander of the Ducal Army. Anus. Vi har 20 000. Här skulle vi ju kunna sänka lite. Det är ju bara cooldownen, så det gör vi inte. Lionheart. Lionheart är väl från Final Fantasy 8, va? Är inte det första gången Lionheart kommer in? Det är någon form av... Är det Limit Breaken som heter det, va? Eller är det ett svärd som gör det? Kommer inte ihåg. It is said to one's own limits are made to be broken. But that doing so is easier said than done. Unfortunately, there are ways to convincing the mind that such improbable feats are not only possible but ready within reach. This tonic being one of them. Gradually fills limit break gauge for 30 seconds. Det är Stone Skinnen här som jag tycker vi köper en Stone Skin. Varför det är för att jag gillar tanken med att ha bra defense. In fight, boss fight. I hear the trading routes leading south have seen more than double the usual traffic. If you ask me, some foul's brewing. And it ain't Tarja's borbile tea. Tarja's borbile tea. Just go and see Otto, will you? All right. Jag antar att det där var main questen. Det är Skåls bästa svärd. Ja, men det... Och det är väl där Lionheart kommer till. Det var hans vapen. Jag kommer inte ihåg om det var typ hans limit break eller något sånt där. Det var där det är typ... Det heter väl inte limit break i det spelet, men då var det hans svärd som hette det. Och Lionheart, har det varit inne tidigare? För jag tänker liksom, här har vi ju då... Nej, Lostwing. Highwind hette... Lostwing känner jag igen. Det är också från något Final Fantasy-spel. Highwind heter ju... Ja, så samma. Nu ska vi se. Ja, just det förra. Craftable. Stormcry om vi har en Windshard. Jag har ju redan den, så det har vi gjort. Vi kan göra en Flame Tongue. Är det Stormcry vi har, va? Som är det bästa. Iron Belt inte bättre. Ja, vänta nu. Flame Tongue. Nu måste vi kolla våra vapen här. Där är Stormcry. Det har vi gjort. Och nu är Invictus den bästa. Vi kan inte uppgradera den. Men om vi uppgraderar Stormcry så fick vi lite bättre. Första gången vi proppade upp på 8. Ja, du ser. Så då gör vi det. Eftersom vi inte kan uppgradera Stormcry så är det helt meningslöst att ha den kvar. Egentligen så. Medan Flame Tongue, with a tongue of flame spake the words of destruction. Då får vi liksom lite bättre grejer. Så då behöver vi inte springa omkring med mitt fars vapen. Vi kan inte uppgradera den heller. Bra. And okej. Right and wrong. Speak with Otto. Det ska vi inte göra. Vi ska kolla in de här sidequesten först då. Oj. Där. Alltså jag har spelat en del, men det känns fortfarande som vi precis så börjar skrapa på ytan av det här spelet. Det är fantastiskt. Det är kul än så länge det här spelet. Mycket trevligt bekantskap där. Så än så länge så får du gärna ta lite tid.
innan det kommer igång. Är det här vi skulle leta i buskarna då? Fast det känns mer som att vi ska leta bland vinrankorna. Curry said his pack might have split while he was passing through the bales. I better keep my eyes open. Good. Looks like I'm in the right area. Hur många säks kan det ligga här? Hallå, ja. More of the lost supplies. Alltså seriöst, hade han droppat han så många? I doubt he could have fit much more in his pack. Still no sign of Sid's letter though. Nej, vi ska... This far. Might as well ask around. Jag skulle vilja att man kunde springa fort genom att trycka L3, men det kommer igång efter en stund om man springer åt ett håll. Jag skulle bara kolla att det inte har spånat in något mer. Förra gången vi var här, då var det bara där det kom respawnade items som man säger så att det verkar så. Whee! Jag ska prata med henne. So, go! Lady. Lady of the Lake. Just to be picking grapes, aren't you? Are you here for Master Quentin? I'm looking for a letter someone dropped nearby. I don't suppose you've seen it. Can't say I have, sorry. Fan, bara klia på handen här If you precis. do, Wait, I did pass a dog with something in its mouth a little while back. Could have been a piece of paper. No idea if it was your letter, but you never know. which way did it go? Towards Lost Wing? Seemed well looked after to me. Dare say someone there's been feeding it. To the village then. Thank you. Alltså, om jag bara säger så här, han ser ju väldigt visuell ut. Jag fick en sån känsla när vi pratade i våran plocka upp de här sidequesten att eftersom spelet är actionorienterat påminner inte han lite om Dante i Devil May Cry, alltså hur han ser ut. Han hade ju, Dante var ju typ helröd och grejer. Det här är väl lite inslag, men jag får liksom en känsla av Dante-inspirerad karaktär. Tjena kompisar. Här kommer jag. Börjar den som är närmast. Back are you? Did Master Quentin summon you? The shad's all salted and smoked. Tjena hunden! Du tuggar liksom sönder mitt brev här. Som Sid ska läsa och vara stolt över. Du ser hungrig ut. It seems we have our culprit. Sorry, boy. Hit him! Someone's waiting for this. He's waited long enough already. Jag har redan en hund så du kan Hopefully this will keep our career out of trouble. A whole day on the line and they're still... Shut up. What'll we do for supper? Jag vet inte jag heller. But how did the grocer know his daughter had been stealing? Har du nya loot items här What can I förresten? interest you in today? Valley Matter. Lionheart Tony. Men där. Idols of the Empire Orchestrion Roll. Det är för våran jukebox. Det kostar 40 000. Så den känns ju som att man får plocka upp You're always mycket. welcome here in Lost Wing. Sun setting fast. Mycket senare. Ah, if it isn't Sid's young protege. To what do I owe the pleasure? I'm looking for a bearer called Randall. I hear he's been coming to you for work. He was expected back at the hideaway some time ago. A friend of his asked me to check on him. Randall, you say? The porter? Yes, I know him. And I can't say I'm surprised if he has been delayed. I gave him enough to do. Though,
thinking about it, he should probably have been back by now. I'll go and look for him. Where was he headed? He was to meet an associate of mine to the south of here, on Lorbert's Pass. I do hope nothing's happened to him. Be sure to let me know, Clive. Yes! Okej, vi ska leta efter någon snubbe här bara. Jag tänkte att vi skulle kolla det området lite snabbt. Och så får vi springa dit där. Can I have another cup, Daddy? There'll be none left for me. Egoistungen. Nu ska vi se, hur lokaliserar vi rätt här? Är det här inåt för att kunna komma till... Den är låst. Inaccessible. Jävla skit också. Alltså, jag tänker så här på Final Fantasy har ju väldigt överlag tidigare delarna etablerats liksom sina låtar. Alltså, musiken är ju överlag oftast alltid bra i de flesta Final Fantasy-spelen. Och en annan som har spelat typ Final Fantasy 7, Final Fantasy 8 och 9 liksom kommer ihåg de här låtarna, de här melodierna. Men jag tycker liksom att begränsningarna som man hade förr i tiden när det kommer till musiken i spel gjorde att man började syfta och göra en melodi som ändå liksom inte var, låten fick inte vara för lång och den fick inte vara liksom på något sätt vara bra. Medan här känns det liksom som att musiken, eftersom det är så mer orkesterbetonat än melodiskt betonat om man säger så, istället för en liten så här jingle, så blir det att man liksom glömmer bort det här på ett annat sätt. Alltså det smälter mer in och inte är så liksom lika minnesvärt som det var förr, tycker jag personligen. För när det här spelet är slut så kommer det vara liksom bara, nej jag kommer inte direkt ihåg någon låt på något sätt. Medan i Final Fantasy 7 kan jag nynna de flesta liksom. 8 och det också liksom. You all right? Ont i magen. The hanged man. Thank the gods. You're one of us. We were attacked. Beastmen on the road. Randall knew he didn't play the hero, but the sod insisted on drawing him off. Where did this happen? Further down the road. In the clearing. Okay. Please. You have to see that he's safe. He's safe. I'll do what I can. You go back to Lost Wing and tell Quentin what happened. Så ja. Slay the Beastman. Vad står han? Nu kan vi kolla på om det han... För de andra här, som du sa, här står det Goblins. Jag ska kolla vad den stora heter här. Han är en Hill Gigas. Det vill säga en vuxen Goblin. Hej då! Oj, jag trodde jag hade den attacken där, men... Got it! There, boy! You know what to do, boy. There, boy! Nej! Jag dodgar ju och ändå så blev jag träffad. Det var lite orättvist här tycker jag. Okej. Det är så du spelar.
Parry! Perfect. En goblin. En goblin. Det är en pappa goblin. En pappa goblin. Varför kunde inte jag få den där lilla underbara trudelutten? En bow necklace. Very little rhyme and even less reason went into the creation of the ghastly neck ornament. The bone strung along its crude twine, most likely belonging to those unfortunate enough to meet its maker. Så. Ja. Ah, men kom igen. Ja. Du räddade din vän i alla fall. Sorry, Randall. Looks like I was too late. He doesn't deserve to rot by the roadside. I'll speak to Quentin. Han förtjänar inte att ruttna längs med vägen, så vi drar och pratar med någon annan snubbe istället liksom. Jag tänkte jag skulle kolla bara 13. Om man plockar upp dem bara, springer med dem, vad skönt. Okej, en sak är ju då säker, att det verkar inte som att området man är i anpassar sig efter den level man är. Det fick vi bekräftat nu då. För förut har ju alla monster legat hyfsat nära i den level man har varit i. Medan nu var vi tillbaka till ett tidigare område, där var de ju level 13. Visst, den där pappagoblinen var ju level 21 eller vad det var. Här finns det också blommor här, såg jag. Ja, level 13 också här. Vi gick aldrig hela vägen upp där tror jag, utan när vi kom nära då kom vi bara över bron. Det är liksom, jag har lite svagt minne om det. Innan vi teleporterar oss tillbaka ska jag kolla. You lose. För det där fortet exploderar nästan upp i allt kaos som vi skapade förut. Ja, vad spindel. Jag tänkte, vad var det nu som kom från himlen? Eller från trädet. Det är lite... Lite roligare där att man springer och tar med sig fienden och bara knuffar bort dem liksom. Ha! Nu är den andra vi ser, va? Som är trasig sådär. Frågan är om när vi kommer längre in i spelet att vi på något sätt kan aktivera den där. För vi har för mig att jag tyckte vi hade en till. Det här området var vi på, va? I'm smiling. I can't remember. Innan vi teleporterar oss tillbaka så. A Black Widow. Yeah. Jo, men här var vi. Vi ska plocka upp de här looten bara för vi ser det nu. Gillbug. Woodhound. Farma material kan vi kalla den här lilla trudeluttarna. Vad får vi nu? 2 gill.
En potion. Ja, det är trevligt. Fast travel tillbaka. Nu har han legat och ruttnat ett tag vid sidan av vägen. Så då kan vi komma tillbaka och säga du, ni kan hämta de där kroppsdelarna som finns kvar där. Om det finns någonting kvar. Ah, there you are. My man told me what happened. And I can't help but notice you're alone. Damn it. I feared as much. He's not far from the south gate. I trust you'll do right by him. Of course. I'll send someone right away. Så. Great. I knew he was brave. No, I didn't know he was reckless. Poor fool. Poor fool. Have you known him long? A while. I liked the fact that he didn't shy away from dangerous work. And he liked what I paid. Because it helped keep the hideaway afloat. I'll tell Sid what happened here. I expect he'll be none too pleased to learn of Randall's fate. And I suppose you're none too happy either. For your trouble. Quest complete for your trouble. Ja, där kom det. Ja, lite random loot. Okej. Inga andra sidequests. Vi drar tillbaka hit då. Lämnar in det där. Han som kastade brevet omkring så jag gav det till en hund. Han får tillbaka det nu. I heard Otto barking at his lot earlier. Maybe I should just... Oh. Han är ingen courier. I just got back to the hideaway and thankfully Otto hasn't seen me yet. I don't suppose you, Found the things you dropped. I did. I was so sure they'd be gone. Mm-hmm. And the letter? Only a little worse for wear. Lite worse for wear. Snacka om en hund har ju tuggat sönder skiten. Det är en massa hundsaliv på den där. No more skulking about in the shadows for me then. And all thanks to you. Yeah. Losing those supplies is one thing, but if Sid had found out about that letter... Is it about Cursebreaker business? If only. It's from his daughter. She's off studying in Canver, and her letters are all that keeps Sid sane while she's away. He never mentioned a daughter. Well, he's a busy man. And thanks to you, he won't be wasting his time smiting careless couriers with levin bolts. So I'd say you did us both a service. Here, for your troubles. If there's anything you're wanting from Sid, today's the day. He'll be sweet as honey once he gets his hands on this. Då vet vi vad vi ska göra. Ska man be om ett låna pengar eller något sånt där om någon blir lycklig. Rädd lätter dig. Alltså, jag räknar ju med att de här belöningarna för de här questen är ju inte det högsta. Alltså vi fick lite XP och lite så uppgraderingsmaterial. Däremot tänker jag att man gör dem för att potentiellt längre fram öppna upp andra quest. Det är så jag tänker. Men nu ska vi prata med Otto och köra lite main story igen där. Tjena Otto, den gamla räv! So you're really going through with it? Sid's been talking about bringing down a mother crystal since I've known him. But that's all it's ever been. Talk? Talk? I can walk the walk. He's convinced it's the right thing to do. We'll be leaving for the capital shortly. Well, you couldn't have picked a better moment. Seems the hiding the royalists gave him wasn't enough to dampen old Sylvester's spirits. His legions are on the march again. This time, due south.
Another war. All as the great Grieger wills it. Bloodthirsty little miss, that one. That's God's for you, innit? Still, might work to our advantage on this occasion. Wars breed chaos. On the front lines, and at home. With a fair wind behind them, a handful of like-minded ne'er-do-wells could melt into the back alleys of Oriflamme. No trouble. It's making it to the capital that's the problem. The checkpoint. That's right. Anyone travelling in or out of Oriflamme has to go through Northreach. Lucky for you, I might just know of a way. Så där. There's... Well, no, not that. That gets you an audience with the Dame. And it's the Dame who'll see you safely through Northreach. I'll send a Stolas in the morning. Let her know you're coming. We go way back. And she's a true friend of the cause. I'm sure you'll get on like a house on fire. That's good of you, but... who is this dame, and where will I find her? She's the proud proprietress of Northreach's foremost house of ill repute. The Vale. And she's quite a woman, if you know what I mean. A woman. Right. Don't go blinding her with your charm now, lad. I'll be expecting a full report when you get back. Nej, Otto, glöm det. The Dame is on the mic. What? Alliant reports on... What the fuck is that? Alliant reports. Alliant reports are now available for viewing by speaking to Gauthier at the Alliant report counter in the hideaway mess. These reports compiled by the curse breakers contain information on quests currently available across Valistea. Ah. I suppose that's everything. Now to find Gav. Ja, vi ska prata med dig först här. Tja kompis. Oh, you're the new lad, aren't you? Gruncharen här inne. Goat at your service. Well, at the hideaway service anyway. Otto's put me in charge of reading through the reports sent in by our allies and picking out any problems that might warrant the attention of the curse breakers. Or any other willing volunteers. And there's no shortage of problems, I can tell you. Or maybe I don't have to. I'll warrant a strapping lad like you's got people begging him for help wherever you go. Anyway, if you're ever interested in taking a look over the list, just say the word. Word! I reckon you could probably tick off the odd thing here and there. They say little acts of kindness are their own reward. But if that ain't enough, these have got proper bounties on them and all. Bounties? Anything catch your eye? Finding new quests. Use Goat's Alliant reports not only to find new quests around Valistea, but also travel immediately to the obelisk waypoint near their location. Okej, nu är plötsligt Emil och Alain och in while the cat's away. Börjar vi här. Martha Stewart.